kyrka. Vilken underbar plats du är. Vi har kommit från hela världen hit och vi ska bygga en framtid här. Välkommen hit och ta en tur genom Botkyrkas kultur. Här finner du alla språk och världens finaste natur och samtliga djur. Det bästa med Tullinge tycker jag att det är väldigt mycket grönområden. Nära till naturen. Jag skulle nog säga parken, gemenskapen och att alla... Ja, vad skulle du säga? Naturen och gemenskapen. Ja. Botkyrka, vilken underbar plats du är. Vi har kommit från hela världen hit och vi ska bygga en framtid här. Pappa har bott här 20 år, från sina tonår och fortsätter lämna fotspår. Han kanske var ung och dum, men tack vare Botkyrka är han idag kung. Såg som blatte, men fortsatte, trots att alla ifrågasatte. Att det är hemma, det är här jag växt upp och det är... Ja, det är hemma och sen är det så kul att man typ satsar mycket på Alby. Att typ den här parken är jättefin. Botkyrka, vilken underbar plats du är. Vi har kommit från hela världen hit och vi ska bygga en framtid här. Vi satsar på det unga. Från de som gillar att sjunga till de som gillar att plugga. Vi har lärt oss att aldrig ge upp. För att vi i slutet kommer tillhöra samma trupp. Kärlek, hopp och glädje stärker mig. Och därför känner jag att min skola är en sån plats som representerar det. Vi känner oss säkra här. Många säger att det var bättre för att vi saknar respekt. Det byggs för mycket och det känns otäckt. Men låt oss visa dig att Botkyrka faktiskt är okej. Här finns ju alla från Marseille till Bombay. Psykmannen, Botkyrka är bäst, ingen protest. Botkyrka ger oss styrka, det känns som hemma om vi får instämma. Botkyrka alltid mitt hem, kommer alltid att vara. Kommer alltid återvända oavsett mina val. Måste ta tag i allt som liten, annars blir det lätt att du hamnar i skiten. Betongen är vårt som sten, tuff beror på vem du är. Mitt hem, mina vanor och grönskan ner till centrum, centrum. Min kärlek är norten vad man tror. Här där vi bor kan folk hålla i sina klor. Sina klor. Här i gatan där jag bor, där känns det aldrig tomt. För det springer runt barn och de växer upp bland våld och en massa hot. Men trots alla dessa fel så finns det hopp för er. Ni kan skapa ett liv utanför dessa krig om paramakt, respekt. Här i gatan, här i gatan där jag bor. Här i gatan, här i gatan där jag bor. Väldigt multikulturell och det är det jag uppskattar. Typ araber, asiater, liksom, jag gillar det. Aha, vad som gör mig glad sådär? Vad är det som gör dig glad sådär? När jag ser mina bästa kompisar. Det är bra det.
Hur ser ni er själva i framtiden, typ om 10 år? Jag hoppas att jag kan plugga klart och typ... Ja. Mm. Och du? Ja, jag hoppas att jag är ett steg närmare att bli mäklare. Döma och använd eran huvud. Botkyrka född av kärlek, där alla älskar och ingen hatar. Hej, det är jag som är Mahmoud. Det är mig Mahmoud och jag har bott här i mitt liv. Ändå sedan jag var 5 år gammal kom jag hit med min farsa och min morsa från Eritrea. Och jag tyckte det var skönt här. Tills jag började skolan Grintorp typ. Ingen kände mig där, alltså. Jag kände mig osäker att vara där. Sen när jag började känna allihopa där, då allihopa var snälla mot mig, då jag fick mer kompisar och såna här grejer. Allihopa här är sköna människor. Det finns snälla, det finns elaka, det finns dumma. Men för min del är Alby, alltså det finns kärlek i Alby och i Botkyrka. Och jag älskar förorten än idag. Hej, jag heter Helena och jag bor i Tullinge. Här i Tullinge är det fint och det är tryggt och jag har alltid känt mig som hemma. Det jag vill säga till världen är att visa mer kärlek. Om vi visar mer kärlek då kan vi tillsammans få barnen att sluta svälta och kriget kan ta slut. Mitt namn är Rania, jag är 17 år gammal och jag kommer från Tumba. Och för att det ska bli en bättre stämning bland alla ungdomar, det är att man betraktar varandra som bröder och systrar. Att man behandlar folk som man själv vill bli behandlad. Att man försöker sätta sig i en annan personens sits, oavsett om det är svårt eller inte. För man vet inte vem den här personen är, vart den kommer ifrån och så vidare. Och därför är det viktigt att man är bra och snäll redan från början. Hej, mitt namn är Francisca och jag kommer från Botkyrka. Det jag vill säga till världen är att alla borde behandlas lika, oavsett vilken människa det är, som ljushyad och mörkhyad. Den stora makten i världen har en tendens att behandla folk utifrån hur de ser ut. Det tycker jag är fel, för människan kanske inte har gjort någonting och med den tiden så kunde de ha hjälpt andra som verkligen behöver deras hjälp. Hej, jag heter Emilia, jag bor i Tullinge Botkyrka och jag tycker att det är viktigt att man samarbetar. Nyckelfaktorn till ett bra samarbete är att man inte dömer varandra. Man lär känna varandra och vet hur varandra tänker och tycker. Och man ska inte döma bok efter omslaget. Okej, jag heter Susanne Karlsson och jag bor i Botkyrka i Alby. Vi bör se det positiva i Alby. Och även Tullinge, Tumba och massa annat. För liksom det finns så mycket annat än bara det negativa. Så det är upp till medien, oss själva i Botkyrka och även allting som man gör. Som Albydagen och massa andra engagemang. Genom det så målar vi upp en bra bild av Alby. Och det är den bilden jag tycker vi borde se av hela Botkyrka. Hej, jag heter Tillrede och jag bor i Tullinge i Botkyrka. Och den saken som jag vill påminna alla er som har sett den här videon om, det är att våga ha kul. Våga släppa loss och våga njuta av det som är bra i livet. Det är en sak som jag och säkert många andra måste bli mycket bättre på. Våga leva i stunden och så måste ni ta in varje sekund. Och försök alltid se saker från ett positivt perspektiv. Och försök leva utanför din egen bubbla. För då tror jag att ditt liv kommer bli mycket bättre och mycket roligare. Och sen det sista. Våga upplev och våga upptäcka nya saker. Och sen som jag sa förut, våga njut. Och sen det viktigaste, våga ha roligt. Hej, jag heter Julianella Manuka och kommer från Alby i Botkyrka.
Och det jag skulle vilja säga till er som har kollat på den här filmen är att ni aldrig ska ge upp och att ni ska tro på er själva. Oavsett vad folk säger till er. För att det finns väldigt många som har klarat sig oavsett människorna som tryckte ner dem och sa till dem att de inte skulle lyckas. Ett exempel är till exempel Zlatan. Han var en förortskille och många sa nog till honom att han inte skulle klara sig utan skolan. Men han lyssnade inte på dem utan han följde sin egna väg och se var han är nu. Så till er som har kollat på den här filmen, ge aldrig upp. Tro på er själva och följ er egna väg.